Tästä tulee ongelmia. Nyt olisi Jokereilla paikka. Siitä lähtee nopeasti Ilari Firmo. Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, hej här kommer Karlsson. Faktiskt ingen annan Karlsson gillar jag så bra som mig. Karlsson, världens bästa Karlsson. Vackra, snälla, lagom tjocka Karlsson. Genomkloka, underbara Karlsson. Undra på att alla gillar mig. Det händer ju förstås ibland att någon blir arg på mig och ställer till ett himla liv när jag förstört någon grej. Men vad är det att bråka om? Det är en världslig sak. Och gissa vem som kommer här och har en motorvagn. Sitten alkaa kohta ranteet käymään. Niemi peruttelee Karlsson upean viimeisten. Räpyläkäden yläkulmaan häikäisevä suoritus. Tällä tavoin se menee aivan maalin kattoon ja ponnahtaa sieltä suoraan takaisin kentälle. För nu kommer Karlsson, ja här kommer världens bästa Karlsson. Nu ska alla hurra högt för mig. Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, hej här kommer Karlsson, faktiskt ingen annan Karlsson gillar jag så bra som mig. Det händer ju förstås ibland att någon blir arg på mig och ställer till ett himla liv när jag förstört någon grej. Men vad är det att bråka om? Det är en världslig sak. Och gissa vem som kommer här och har en motorbak. Det är Karlsson det! Hurra! Det är Karlsson det! Hurra! Det är Karlsson det! Hurra för mig! Yeah! Karlsson! Det är Karlsson det! Hurra för mig! Flytta på den lille plutt! Veivaus kiekon kanssa ja Karlsson purjehtii tekopaikkaa ja laukoo kiekon yläkulmaan ohi Mika Järvisen. Karlsson, hej här kommer Karlsson. Faktiskt ingen annan Karlsson gillar jag så bra som mig. Karlsson, världens bästa Karlsson. Vackra, snälla, lagom tjocka Karlsson. Genomkloka, underbara Karlsson. Undra på att alla gillar mig. Det händer ju förstås ibland att någon blir arg på mig och ställer till ett himla liv när jag förstört någon grej. Men vad är det att bråka om? Det är en värld